Tjena mors och välkommen till en ny video på min kanal. I den här videon ska ni få hänga med mig på en ganska typisk träningsvecka i min grundträningsperiod. Och för er som är nya här är mitt namn Hugo Lilleström och jag gillar att göra tränings- och orienteringsrelaterat content här på YouTube. Men för att inte slösa bort någon mer tid, rulla introt. Så just nu är jag ute på lite stigdistans på bergstigen som så många gånger förut. Och måndagen brukar vara en ganska lugn dag för mig om jämför med de andra dagarna. Varannan vecka brukar jag köra vilodag på måndagar. Men den här veckan så står det 90-100 minuter distans på morgonen. Då är jag tillbaka från träningspasset. Det blev ungefär 13,5 kilometer och 95 minuter. Så ganska långsam kilometertid idag. Men så blir det när man springer på snöig stig. Nu ska jag in och jobba lite, käka lite lunch. Sen ses vi ikväll på dagens andra pass. Efter en ganska oproduktiv dag av okänd anledning är jag nu ute på dagens andra pass. Som är en jogg på vanligtvis 45 minuter. Kanske upp mot en timme idag. Eftersom jag springer med lite sällskap som jag alldeles strax ska möta upp. Då är jag tillbaka från dagens andra pass. Det blir strax över timmen idag. Fin runda med boysen helt enkelt. Och jag och Jonas avslutade med 5 strides här precis för att vara extra pigga inför morgondagens intervaller helt enkelt. Vi ses imorgon. Då har det blivit tisdag och jag är på väg till friidrottshallen för att springa lite banintervaller. Jag är inte helt säker på vad det blir för intervaller än. Jag brukar försöka i möjligaste mån kanske passa in det med vad någon annan ska springa. Men jag tror det kommer bli 400 meter. Och det är skönt att kunna springa in idag när det är så kallt i hela 20 minusgrader. Då är jag på väg tillbaka från mitt banintervallpass. Och det blev till slut 10 gånger 1000. Alla andra körde tusingar. Så jag tänkte att då hänger jag också på. 45 sekunder vila ungefär. Lite mindre än jag vanligtvis har. Jag brukar köra 60 sekunder. Och jag tror det straffar sig lite. Hade cirka 0,2 högre i laktat än vad jag vill vara. Så till nästa gång tror jag att jag ändå håller mig till mitt och kör 60 sekunder vila. Men det var ändå helt klart ett godkänt och bra pass. Ikväll blir det återigen lite intervaller på Actic. Då i det längre slaget och antagligen med lutning. Vi ses då. Då har klockan blivit strax efter 5 och det är dags för
tisdagens andra träningspass. Och som så många andra gånger så springer jag upp till Lugnet där jag har mitt gym, Actic-Lugnet. Så det blir, den här pendlingen blir några gånger i veckan, men jag tycker det är godare att jogga upp än att cykla till exempel. Så därför gör jag det för det mesta. Men ikväll nu alltså så blir det lite längre intervaller som jag sa tidigare. Jag har kommit fram till att det blir 4 gånger 10 minuter på 5% lutning. Anledningen till att jag kör backe ikväll är dels för att få en liten variation. I förmiddags körde jag platt. Nu blir det lite backe nu ikväll. Men det är också för att minska belastningen. Men också för att jag tror det är bra för en orienterare att inte bara springa platt helt enkelt. Då är jag klar och på väg hem från tisdagens andra tröskelpass som blev 4 gånger 10 minuter med 5% lutning och 2 minuter vila på band. Det kändes faktiskt väldigt bra. Jag tror allt slit och all hård träning börjar visa sig nu. Det känns som att jag börjar bli bättre. Men laktatet visar på att jag var ganska pigg nu på kvällen. Trots hög puls så landade jag lite lägre än vad jag hade trott. Så det är positivt. Men vi syns helt enkelt imorgon. Då är det dags för lite lugn distans. Då har det blivit onsdag morgon och det betyder att jag precis stuckit ut på ett lite kortare långpass löpning. Och för att få lite variation i mina rundor så passar jag nu på att springa på Rund, sjön söder om Falun. Här finns det väldigt långa sträckor med uppskottad skridskobana och vanligtvis brukar det gå väldigt bra att springa precis i kanten på de här banorna. Så inte planerat rundan exakt, men tanken är väl lite någonstans mellan 2 timmar och 2 timmar och en kvart helt enkelt. Då har jag sprungit i 46 minuter, så det har blivit dags att ta lite energi. Jag brukar vanligtvis ta med mig sportdryck, men idag fick det bli bars. Det är trots allt kanske inte lika viktigt för i sig lika mycket vätska på vintern när det är kallt. Jag såg till att dricka några glas vatten innan jag sprang, så det är nog bara lugnt. Skål! Då är jag tillbaka från mitt långpass som jag sprang mestadels på sjön Rund på isen där. Och det var väldigt bra underlag nästan hela vägen. Så jag är väldigt nöjd med rundan. Det blev nästan 24 kilometer, 2 timmar och 7 minuter med tempo på 5:19. Och det kändes bra hela vägen, så det är gött. Vi syns ikväll då det blir
en liten jogg. Då är jag ute på onsdagens andra pass som är en lunk som jag har valt att springa på stig idag. Tanken är att landa någonstans runt 50 minuter. Och anledningen till att jag vill hålla det ganska kort så här på eftermiddagen är för att jag ska vara pigg och fräsch till morgondagens intervallpass. Det snör på rätt bra nu, men enligt vädret så ska det bli sol och bättre väder framåt helgen, så just nu ser jag fram emot det. Då är jag färdig med passet och det blev ganska exakt 8 kilometer. Jag var ute i 51 minuter. Så det gick ganska långsamt eftersom det var rätt mycket snö på stigarna idag. Men det var nice att det gick långsamt, lugnt och fint. I vanliga fall hade jag nog velat köra lite strides nu. Men eftersom det kommit nysnö nu så finns det egentligen inga bra ställen att köra strides på. Så det får bli utan idag. Men vi syns ju imorgon. Då är det dags för lite intervaller återigen. Då har det blivit dags för torsdagens första pass. Jag har med mig Hanna här på uppvärmningen som lite stöd. Jag ska till Friidrottshallen köra intervaller. Efter lite funderingar så har jag kommit fram till vad det blir för pass idag. Jag brukar, eller har börjat köra nu i januari, ett hårt pass i veckan. Men den här veckan så hoppar jag över det eftersom jag ska köra en hel del skidor i helgen. Så idag blir det istället ett lite lättare pass nu på förmiddagen. Och sen ett halvmaratonpass på band ikväll. Woohoo! .4, det är bra. Jag hade tänkt springa på 1,5 så det är riktigt bra gjort. Dock känner jag mig lite seg i benen och hade lite svårt att driva puls. Så det skulle kunna hända att jag är lite sliten, men jag skulle tro att det är framförallt för att jag var lite trött idag på morgonen i benen. Så vi får hoppas att det försvinner till i eftermiddag så att jag kan hålla min plan och köra det passet jag har tänkt. Men vi syns helt enkelt på nästa pass ikväll på Arctic. Så får vi hoppas att det känns bra då. Då är jag på väg till Arctic för torsdagens andra pass, men också veckans sista fartpass. Det är nämligen så att mina föräldrar kommer här och ska åka skidor. Så då finns ingen tid för löpning helt enkelt. Så helgen blir en mängdsamlarperiod med mycket skidor. Men åter till dagens pass. Det blir ett halvmara inspirerat pass som jag fått från Albin. 5 gånger 10 minuter med 2,5 minuter joggvila. Och joggvilan är till för att helt enkelt göra det mer likt ett lopp genom att inte stanna. Men jag var ju som sagt lite seg i morse. Men nu börjar det kännas bättre i benen, så vi får hoppas att jag får till ett bra pass till slut ändå.
Då är jag klar och på väg hem från Torstens andra pass som blir 5 gånger 10 minuter med 2,5 minut joggvila på band. Jag körde på 0,5% lutning, började på 17,1 och avslutade på 18,6, alltså från 3.30 till 3.12 ungefär. Det kändes extremt mycket bättre än i förmiddags. En av anledningarna tror jag att det kändes bra nu var att jag har kommit igång lite mer, vaknat till, men också att jag körde på så pass kort och lugnt i morse att det nog snarare bara gjorde mig piggare helt enkelt. Imorgon så är det dags för 3 timmar långpass löpning. I vanliga fall brukar jag köra skidor på fredag, löpning på söndag, men nu eftersom mina föräldrar kommer så vänder jag om lite. Så imorgon blir det en riktig mängddag. Så också lördag och söndag. Vi syns imorgon och ser fram emot en riktigt skön och kall och solig dag. Då är klockan 8:30 fredag morgon och jag är ute på dagens första långpass. Jag ska springa runt 30 kilometer på skjutfältet hade jag tänkt. Fördelen med skjutfältet är att de brukar skotta väldigt bra och det är ganska kuperat. Så jag får lite variation där. Benen känns lite, jag träningsvärk från gårdagens intervallpass. Men det tror jag ska funka bra ändå idag. Och det ser ut att kunna bli en riktigt fin dag. Inte ett moln så långt ögat kan nå helt enkelt. Då har jag ungefär bara 3 kilometer kvar och jag måste säga att passet har känts väldigt bra. Jag har ju haft lite ont i benen från igår, men skulle inte säga att det har blivit värre i alla fall. Så det är skönt, men jag får nog lite välbehövlig löpvila nu i helgen i alla fall med mycket skidåkning. Jag vet inte riktigt hur länge och hur långt det blir nu eftersom min klocka dog på mitten. Men här i alla fall visar jag för er. Så här lång tid var jag ute och så här långt sprang jag. Men nu blir det hem och vila några timmar. Och sen blir det dags för lite skidor på Lugnet i solnedgången. Nu är vi ute på fredagens andra pass som ska bli 2 timmar skate på Lugnet. Jag kör med Hanna i alla fall första timmen och sen blir det väl sista timmen själv i mörkret. Än så länge känns det faktiskt helt okej i benen.
Då är jag äntligen tillbaka inne i värmen efter fredagens andra pass som blev 2 timmar skidor, dryga 20 kilometer. Jag var ganska långsamt före idag så gick inte så snabbt. Sen frös jag ju som bara den sista timmen. Jag lärde mig inte från förmiddagen och tog inte på mig varmare handskar. Även om de här är väldigt varma vanligtvis så ska jag se till att ta på mig mer på händerna imorgon. Men det kändes ändå relativt bra i benen och så vidare. Men vi syns imorgon då det blir dags för ett fint pass i Gyllbergen. Då har det blivit lördag och första passet idag blir skidor i Gyllbergen. Vi får se hur det går. Jag har klätt på mig väldigt mycket kläder nu. Termometern visar 23,7 minusgrader och det skulle kunna vara kallare uppe i Gyllbergen. Men jag tänker många lager kläder så borde vi klara oss om vi åker lugnt och fint. Vi har kört i 1:40, jag körde första 1,5 med Hanna. Men ska jag förlänga lite nu och det är så gudomligt fint, alltså det är helt sjukt. Och det sjuka är att jag inte ens fryst knappt någonting. Den här tejpen hjälper mycket alltså. Men nu kör vi vidare så jag inte blir kall. Åh fy fan, vilken jävla vacker. Oj, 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 oj. Då är vi ute på lördagens andra pass. Jag glömde när jag kom tillbaka från första passet berätta lite om det. Det var kallt. Det blev 23 kilometer, 2 timmar och 23 minuter. Men det var som sagt riktigt fint. Pappa hade lite ont så nu fick det bli löpning istället. Ska hänga på lite Malungsgäng. Då var jag alldeles strax tillbaka från mitt löppass. Det blev 95 minuter löpning på mestadels stig med Jonas, Linus och farsan. Känns väldigt bra i kroppen och känner mig pigg. Fortfarande lite träningsvärk i låren så inte jätteskönt att springa ner för. Men ändå bra. Vi får se lite vad det blir för träning imorgon. Men förhoppningsvis blir det ytterligare ett långpass på skidor. Då har det blivit söndag och det blev inte Sörskog idag men det blev Stångtjärn istället. Pappa kunde tyvärr inte vara med så vi åkte till Stångtjärn. Ska köra spåren här idag. Det blir väl 2 timmar i alla fall. Så vi ser hur det känns. Jag har lite träningsvärk i mina lår fortfarande. Men det försvinner väl så smått. Nu åker vi här. Vi har varit ute i 1 timme. Efter förmiddagens skidpass i Stångtjärn med Hanna på strax över 2 timmar och 23 kilometer som för övrigt kändes rätt bra.
så jag är ute på veckans 14:e och därmed sista träningspass. Och det som står på schemat är en jogg på cirka 40 minuter följt av lika lång tid styrka, där framförallt bålstyrka, och sen löpning hem. Då var jag klar med veckans sista pass som sammanlagt blev ungefär 90 minuter långt. Styrkepasset blev strax över 30 minuter och det är ungefär där jag vill ligga på mina styrkepass. Jag brukar också vilja ha dem på söndagskvällar eftersom jag anser att de passar väldigt bra i schemat där helt enkelt. Just styrka är väl inget jag älskar, men det är väl något som behövs helt enkelt, så därför kör jag det ungefär en gång i veckan. Men det summerar denna träningsvecka. Där har ni en ganska typisk träningsvecka i min grundträningsperiod, och det slutade på 24 timmar varav 17 timmar och nästan 19 mil löpning, 6,5 timme skidor och cirka 40 minuter styrka. Men det var helt enkelt allt för den här videon. Om ni är intresserade av min träning och vill veta mer så följ mig gärna på Strava, länk nedan i beskrivningen. Och om ni gillar det jag gör på kanalen och vill se mer, glöm inte att gilla och prenumerera, så syns vi nästa gång.